Då ska vi se. arian för den här rektangeln det är ju längd multiplicerat med bredd. Så, area. Det är den här sidan 2x multiplicerat med den där sidan, x-5. Sen ska jag skriva det här uttrycket då utan att den ska innehålla parenteser. Så då får jag multiplicera in 2x i parentesen. Så jag multiplicerar på det sättet. 2x gånger x det är 2x i kvadrat. 2x gånger minus 5 är minus 10x. Så där har jag uttrycket som inte innehåller parenteserna då.